Oh my god. Det med den albaneren, det var ikke så jævla lurt. Og selvet. Jeg er ikke nå lenger. Nå får du noe til gjengjeld, så skjønner du at vi veldig, veldig lei oss. Det var nesten som om jeg skulle kjøpte en bukett og sendte i et kort. Hva vil du? Hva med døde til Ingvar? Ryktet sier at Ingvar har stulet en väska från greven. Greven? Hva tenker du da? Glem det, Nils. Måste i alla fall försöka. Du är ju en succes, Nils. Vällyckad, fullintegrerad invandrare. Och invandrare, det är positivt. Du! I den här sammanhangen. Finner mig fan inte i det. Det är de jävla albanan. Servere. Vi smo imali čvrst dogovor. A oni su se držali tako što su mi... I vreme je za osvetu. Krv! Da krv! Sin! Da sina! Fan jævla østeuropeske monkeys. Ikke du kidnapper? Ikke alltid. Men om du skal knäppa honom så måste du hyra en hitman. Finns en som kallas kinesen. Vad kallt det här för en kines? Jag är dansk. Jag har fan mig en jobb som är vanskelig och krävande. Du är ju ingen omviktig förrättningsman, Ole. Du är kriminell. Nils! Vänta lite! Kan du höra nå? Senterpartiet. Nå roper på deg. Mm.